they kidnapped my wife. Police are too lazy to do anything, so I decided to take things in my own hands. Years ago, I planted a transmitter in my wife's leg. I've just picked up a signal from that transmitter, here, coming from an island in the Pacific Ocean. I'm here to save my wife. Lägg av med din podcast nu. Vi ska hoppa. Nej! Här kommer jag! Oh shit, gick det bra? Jag tror jag bruten då. Men jag klarar mig, fortsätt. Okej, jag börjar leta. Men jag kommer tillbaks. Är det en crack där? Jag gör vad som helst om du släpper mig och min fru. Nu när de där, då säger jag ett problem. Mina experiment går inte riktigt som jag tänkt mig. För att mina experiment ska fungera till fulla behöver jag 3 salsienta plantor. Som jag inte vet var de är. Först så vill jag träffa min fru. Älskling, är du oskadd? Ja, jag mår bra. Skönt att höra. För att ta oss ut härifrån behöver jag din hjälp. Du måste visa mig var jag kan hitta de där 3 plantorna. Tur att man är blomexpert. Den första kan du hitta djupt nere i sjön, här. Den andra hittar du högt upp i en palm, här. Den sista finns längst bort på ön, där. Lycka till nu, var försiktig. Jag kan inte få tag på sjögräset, det är alldeles för djupt. Jag kan ju hämta den åt dig. De där plantorna är för högt upp. Jag når dem inte. Jag kan ju ta ner den åt dig.
Den där tisten är för långt bort. Det tar för lång tid att hämta den. Jag kan ju springa och hämta den åt dig. Sådär. Här har du plantorna du bad om. Bra, jag håller. Jag lovar. Här får du den fru. Songs and drink some more and fall asleep. Just take my locals. Don't have the nerve to ask for food and die of thirst in the backseats of rented rigs. Let's hope these wheels got what it takes to carry us home. T-shirt salesman and the followers it brings. Single package systems, soul DJs, and you know the riot that brings. I wanna turn all their dance floors into a burning inferno of bop. I play the piano and I play the guitar. I played it on clubs and I played it in bars. I visited your city and I slept on your floors. I borrowed your strings and I've heard your hardcore. All the scores of the C to the A and the U from today. And it's beautiful. Still I can't get enough of it. Did you see me?